Hej, det här är Corona. Se på Absolut Underhållning på... Nej, klockan två. Nej. Hej, det här är... Nej. Och se på Absolut Underhållning. Absolut Underhållning. Nu börjar man bli lite simmig, känner jag. Alltså. Hej, det här är Carola. Och se på Absolut Underhållning. Klockan... Nej, på TV. Boom. Se på Absolut Underhållning.